Alltså jag har träffat ett enda skott jag sköt efter det. Vart fan är du? Åh fy i helvete vad nice. Asså alltså, det är inte ett fiskhuvud. Det är bara, har inte in kommit upp den på tuben. We've taken the lead. Filip. Det var ju ovärt. Alltså 3-6. Och djävulen tar alla fruntimmer och efterhållskontroll. Måtte djävulen ta alla fruntimmer. Fan, vad surja.